och välkommen tillbaka till en ny Roblox-video här på min och Kebbes kanal. Jag ser det in-game alltså. Vad ska vi göra idag, Kebbes? Idag är det Roblox-fredag och jag vet inte vad vi ska göra. Ingen aning. Vi ska spela en obby och den går ut på att vi ska råna en bank tydligen. Så att det är någon form av death run obby och det är det vi ska göra. Ofta. Ni som tittar, som vanligt nu då, ni som gillar Roblox. Jag vill att ni gillar, prenumerera och ta på den klockan. Och så vill jag att ni kommenterar vad ni vill se för Roblox-spel alltså. Så vi kan släppa massa. Fan vad du är snygg, Kebbe. Jag vet. Vad gör du då? Alltså är detta det som vi brukar göra, typ det här, ja, det här hobby, hoppa, ja, ja, ja. Okay. Ja, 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 så vi ska hoppa. Jag måste raka mig, Kebbe. Jag måste sätta om på du, min fläck. Om du undrar det. Oj, checkpoint, du får komma in. Jag är jättetäppt i näsan som ni hör. Jag var tvungen att sätta på fläck, det börjar ju bli varmt ute nu. Oj, looks like the security system saw us. Let's go into the subway. Okej, okay. Vi gör oss ner, Kebbe. Vad fan, vad gör han? Kolla nu, subway. Wee. Okej, där går man ner. Level 1 subway alltså. Många levels är det då? Vi ska komma ut. Ingen aning. Är ni på level 26? Ja, men det förlöser vi fort. Här, ej, här. Oh! Aj, jag blev överkörd och dog. Ja, men. Ja, jag trodde jag skulle klara mig där till vänster. Ej, vi behöver ha en yxa här. Oh. Ska vi hugga den här eller? Ja, där. Ja, kom här. Nej, här kom. Men va? Dog du igen? Ja, du genom att bara gå in i pelan. Jag är här nu. Kom nu, Kebbe. Jag har slått sönder. Ja. Level 2 i YouTube. Det var obbys är nice alltså. Kommentera gärna vilka andra mer såhär feta obbys det finns. Kommer du eller? Ja. Ej, den är mycket svårare, Kebbe. Kolla. Sjukt om som gjort de här spelen ändå. Okej, okay, jag klarar det. Vissa banor är ju asgrymt gjorda. Ja, ja. Ja, ja. Ja, du... Ja, ja, ja. Jag måste snagga mig IRL, känner jag nu. Ja, jag med. Och raka mig. Och du snaggar väl inte dig? Jo, men jag glömde det, så jag ser ut som en som påven typ. En munk. Ja, typ. Fast jag har två horn fram. Okej, Jotun, du kör. Vi kommer igen. Vad ska man med dynamiten till då? Vi ska spränga sönder där, men det räcker med att jag gör det. Någon har redan gjort det alltså. Hur fan klickar man alltså? Ja, det var öppet i alla fall. Okej, kom igen. Tror du vi ska råna cash eller typ diamanter eller? Cash. Nu ska vi hoppa på såna. Hoppa på det gröna. Ja. Ja, men vad fan. Hoppa på det gröna. Hoppa du. Kan inte du B-hoppa över typ? Jag håller aldrig in. Håller du in space någon gång? Nej, inte på denna. Oj, vänta, fan, vi ska ju hit. Okej. Easy. Men alltså, någon har ju pajat det här innan oss, så att vi behöver inte ens göra det. Easy peasy. Ni bara springer. Okay. Kan vi inte ta den grejen här? Jag har redan en sån. Vi har inte kommit in i banken än ju. Kom igen, hoppa. Hur vet du att det är en bank då? För det stod det på namnet på spelet. Va? Alltså... Den är mycket svårare än vanligt YouTube, ja. Kebbe. Oj, man bär åt fel håll där. Ja. Det här är easy peasy. Okej, okay, så. Hoppa in raften! Det är sådana var på Liseberg. Denna var fetare ju. Vad händer nu då? Hur fan... Hur startar man den då? Mä! Oj. Va? 2 sekunder, hoppa in. Kebbe, hoppa in. Alltså. Så ja. Jävlar. Du höll på att tvärdö där. Det är fan Liseberg. Ja. Colorado heter den. Okej, nu ska vi se om vi kommer in i banken nu. Dör vi inte nu eller? Jävlar. Nu då? Hoppar. Jag vet inte. Jag tror vi ska vänta. Ja, det tror jag med. Eller? Den där, okej. Okay. Nice. Vi måste hitta något att breaka med. Ja, det... Nej, vänta, jag kom in. Level 3 här. Level 3 events. Nice. Kebbe. Level 3, my god. Det här tar ju lång tid denna. Mycket längre tid än den vi är van vid. Nej, men alltså vi är på level 11 i stage alltså. Uh-huh. Så det är stages i levels. Jag dog. Ja, men. Vad ska man göra här? Nej, man kan inte ens hoppa på dem. Är det bugg? Ja, när man ska hoppa här till vänster. Oj. Ibland flyger man upp ashögt. När vi spelade den här obbyn, den här klätte-obbyn, så skrev folk att man skulle ha någon setting som gjorde att man hoppade automatiskt. Jag vet inte fan vad det var. Va? Ja, det var jättekonstigt. All right, nu är vi inne i banken, eller?
Och kom igen nu, kom igen nu. Ja, det här var det lättaste. Vad är du? Du är aslångt fram, jag ser inte ens dig. Nej, här är jag. Nej, jag dog. Du gjorde med. Nej, nej. Va? Är du på samma steg som mig? Ja, ja, jag var precis framför där du hoppade ner och dog. Jag såg dig hoppa. Jag såg dig hoppa. Jag får upp det där hela tiden, det här, you want to buy? Buy, skip, ja jag vet. Undrar om de tjänar mycket pengar på det. Ja, jag är säkert. Ska man hoppa ner detta hålet? Hey, nothing to see here. Jag fattar ingenting. Oh, en hemlig väg. Ska man ta den här kronan, nej. Jag fattar ingenting. Var tog du vägen, Kebbe? Jag gick upp i på någon stege. Ja, men. Fan vad mitt skin är snyggt. Men va? Oh, jag vet. Jag kommer tillbaka till samma. Det är jag som gjort det. Ja, jag vet. Jag med. Vi ska hoppa vidare. Kom igen. Nej. Hopp. Vad lång death-timen är. Hopp. Ja, den här var svår. Stackars lille huvud. Nej, men va? Den, jag säger det, den är skev. Vilka brutal död man får. Tappa huvud. Nej, man dör hela tiden där. Kommer vi fastna här nu? Det kan vi inte göra. Då är det inget content. Då är vi noobs. Nej, kolla. Det gäller bara att ta hur den hoppar lugnt. Du? Nej, jag hoppade länge till höger. Mm-hmm. Vänta på mig nu då. Nej, nu ligger hoppar jag längre till höger? Alltså, höger. Spring ner på högersidan. Nej, vad fasiken. Högersidan på den du hoppar ifrån. Alltså. Ja, jag fattar. Nej, men jag dör ju innan jag hinner hoppa. Jag dör ju innan jag hinner hoppa, Kebbe. Ah. Nej, jag landar på den och jag dör i alla fall. Du suger. Kan du komma tillbaka och titta på mig istället så du ser vad jag gör för fel? Du, jag har redan råkat hoppa vidare. Jag råkade hoppa vidare, alltså, jag dör innan jag ens landar, alltså jag landar ju där. Okej, jag väntar här då. Vad fan? Jag väntar här och kan jag äta lite. Som jag tror jag gör. Nej, alltså Kebbe, jag landar på den och dör varje gång. Nu blir jag förbannad. Nej, jag dör innan jag hoppar djupt upp. Kom igen. Den här korten är grön så jag är genomskinlig, men alltså vad fasiken. Nej. Okej. Okay. Jag hoppat på samma ställe 12 gånger nu. Nu. Nice. Okej, okay, så. Okej, bana 15. Ska man studsa på något eller? Oj. Oj. Den här var ju typ den lättaste map, eller Den gör det automatiskt, ja, eller? Ja, jag tror det. Ja, jag är här. Ja, ah, men eller hur? Jag har stått och väntat så länge. Nej, jag dog med. Jag buggade, tror jag. Jag hoppade ur kartan. Oh. Nej, det är lugnt. Jag kommer tillbaka. Du. Ja. Ja. Ja då. Ja då. Ah, jag såg inte den. Gjorde du med på samma? Ja, standard. Det kommer igen nu. Vi måste ju jag dog. Jag hinner inte ens röra på mig innan jag dör. Så, easy. Jag är kanske den bättre parkouren. Bästa death runner. Ja. Nu är vi vid banken. Ja, men alltså jag dör ju. Jag dör ju när jag ens hoppar, för fan. Kom igen nu. Kom igen. Men alltså snälla, jag förstår inte jag dör. Alltså den här hitboxen på de här banorna är ibland en fan whack alltså. Vad är whack? Men keft. Vad okay. Keft? Ja, men alltså sämst och knepigt, weird. Ja, jag väntar här med då. Men alltså jag rör inte dem! Det här var den lättaste vi har kört. Jag får ju vänta på det hela tiden. Men alltså jag rör inte ens! Jag går inte ens dit! Jag fattar inte vad som hände! Jag förstår inte vad som hände, Kebbe! Kom igen! Oj! Jag kommer vidare skitlångt nu. Ja, nu är jag här. Jag kommer nu. Du ska ju vänta på mig själv. Ja, men jag inte väntar på dig än annars. Jag väntade. Nu är vi i banken, YouTube. Jag väntar här inne nu. Jag gick upp i väntan, men sen råkade jag teleporteras. Nej, vi klättrar upp i huset ju.
Men va? Men va? Hur klättrar du upp där för när jag hoppar på stegen trillar jag ner? Nu. Kom igen. All right, nu är jag här. 19, kom igen nu gabbish. Bättre sent än aldrig. Kör vi. Ja. Yeah. Level 5. Ja. The bank robbery. Level 19 totalt alltså. Tror du vi undrar hur lång denna är om folk bara är på 19. Give me all your monies. Oj. Va? Ofta inte jag dör där. Hitboxen är whacked ibland. Alltså, whack, alltså whack. Kef. Här är bara heal. Nej, vad... Alltså, hur dog inte jag där? Nej, det var helt sjukt att du behövde det hela. Åh, oh, herregud. Oj, trillade igenom mappen. Jag tror detta är den svåraste obbyn, sån här springobbyn vi spelat. Mm. Fast vi är nu då. Man kan klättra på papperna. Oj, vi ser ner någon... Hade vi kunnat göra ett eget spel i detta? Ja, ja. Det är det jag sagt till att vi ska göra, men du behöver ju inte göra det. Vi kan göra massa olika grejer. Running simulator. Oj. Ska vi göra en running simulator? Nej, jag trillar ner igen. Och då ska man bara springa då i vårt spel. Ja, men en obby kan man säkert bygga. Nej, jag suger. Åh, oh, herregud. Den är lite buggad när man trillar ner ibland. Då flyger man igenom mappen typ. Ja. Nej. Okej, ska jag vänta på dig eller? Jag väntar på dig hela tiden. Jag är på bana 25, ja. Va? Vänta på mig då. Take some dynamite! Ja, jag hoppar in här. Det ska finnas pengar. Kolla, jag väntar på dig hela tiden. Men du bara, när du kommer före så bara... Woo! Nej, jag är ju här. Jag är ju här. Kolla, jag kommer tillbaka och tittar på dig. Alltså den här... Bye, guyen. Den här sista ska du gå igenom, inte hoppa. Kom igen, Kubbe! Kubbe, Kubbe! Här, ska jag bara gå? Ja, gå åt sidan och sen runt, ja. Mm. Nice. Åh, här rånar vi banken. Åh, nu har vi rånat banken. Nice. Money bag. Håller du pengarna nu? Ja. Hej, vad fan? Vad? Jaha, jag fattar inte. Jag ser taket. Ja men. Men alltså, ska man smälla upp den här eller? Men vänta, det är ju någon... Nej, det är ju här, 100%. Vänta, vi måste ha här nu. Hur gör du? Jag tog fram moneybaggen. Oj, oj, oj. Nej. Ska man hoppa fram här? Ja. Ja. Den är lite tricky. Jep, jag är nere. Klarar du den? Jep. Kom igen. Finished. Nice. Oj. Yes, jag är först. Va, du är snabbare än mig. Mm-hmm. Vet du vad som håller där inne? Ja. Kanske inte spelar någon roll. Vem kommer rätt? Jag tror båda kommer ut samma. Tror du det? Kolla nu, där jag såg dig. Här är papper. Är du framme? Nej. Oh. Jäklar, vilken gång. Hur fan ska vi komma ihåg var fan vi gick då? Jag är framme. Vem? Så. Hur fan gick du ens? Jag bara gick. Level 6. Är du fortfarande väntan? Jag är framme med. Nej, jag är level 6 med. Han försöker lämna mig. Kevin. Ja. Hej. Du måste ta väck dina pengar. Ja. Oh, har vi rymd nu eller? Vänta, oh, oj. Vapen. Eller nej. Oh. Jag fattar ingenting. Vi ska ner här igen. Ja, level 7. Nice. Kom igen, Kevin. Har du cash då? Nej, jo. Har du? Nej, här. Vi ska slå guld. Här. Jag har guld. Jag tror det. Man hade klickat på det. Men det är level 7 escape nu. Nu kommer vi göra rymt. Sista nu YouTube tror jag. Alltså någon gång körde vi en obby som tog skitlång tid. Jag kommer inte ihåg vilken checkpoint. Det var. Checkpoint.
Nej, det var väl en skola eller? Ja. Denna ser ut att vara slut när som helst. Ja, jag tror vi har rymt nu. Har vi klarat det nu? Baby. Nej. Det här måste ju vara slutet. Va? Måste vara en bil eller? Ja. Så rymmer vi med en bil? Stod den bilen ens? Oh, där. Jag vill köra. Shotgun. Hur gör du? Jag vet inte. Nu. Hur hoppar du in i det? Nej, va? Du klickar på en knapp så du tog min bil. Men hur hoppar du in i det? Alltså. Jag hoppar bara. Nej, okej, det är lugnt. Åh, det är jävla racer den här. Race man inte kan. Jävlar vad dåligt gjort det här. Var vi inte dåligt gjort det var med bilen eller? Fan. Oh my god. Yes, we robbed the bank. Jag skulle egentligen dött flera gånger med denna bilen. vi rånade banken. Är vi klara? Ja, det här var bra. Ja, 17 minuter. Nice. Wow. Snyggt jobbat allihopa. Eller allihopa, Kebbe. YouTube, som vanligt då. Kommentera mer hobbies, mer Roblox-spel. Fan vad enkelt vi klarar denna. Vi är bäst. Vilken jäkla map alltså. Gilla. Vad säger Kebbe då? Ja, subscribe om ni är nya här. Jajamän. Så ses vi. 20k nu. Nästa mål eller 30 då. Ja, hoppas det. Ha det fint allihopa. Ni ser gillar Roblox och som tittar på vår kanal. Bye bye. Bye bye.